Från brunett till blondin. Det är Camilla Läckbergs nya förvandling. På Instagram la hon upp en bild på sin nya frilla med kommentaren i början på dagen”. Bland kommentarerna så hyllas Läckberg för sin nya frisyr. En kommentar är att däckardrottningen är fantastiskt vacker i alla lägen. En naturlig skönhet och det är inte helt ovanligt att internet exploderar när kändisar gör en förändring. Kylie Jenner färgade först håret blått och sedan rosa, vilket både resulterade i ris och ros. Och när Beyoncé valde att kapa av sitt rejält var det många som blev engagerade. Likaså blev det när Justin Bieber färgade sitt hår platinablont. Hårplatinabl